Välkommen till IO-vloggen. Nu har jag landat i Stallerholmen. Här ska vi gå på bad-event. Kopsters första geocaching-event nämligen. På vägen dit ska vi logga lite cacher. Och sen efteråt så får vi se vad vi hittar på. Så häng kvar och titta på fortsättningen. Det var fint här längs med strandpromenaden. Det går en sväng till. Men nu är vi här. Ja. Passar på att äta lite lunch medan vi sitter på eventet. Klassisk pastasallad. Karis. I geobloggen. Geobloggen. Ja. Ja, men det har jag ju sett. Så. Ja. Jaha, okej. Och vad är det du? Olle i skogen. Jag var hemma hos dig. Ja, jag har varit hemma. Jag tänkte det. Ja. Nej, Nej, alltså minnet är där. Ja, det var Halloween. Ja, just det. var vi det? Va? Var vi det? Nej, Jo, vi gick ju in där med mask. Ja, så kanske var jag. Våldgästat. Ska ta lite på det här. Ja, just det. Hittad! Banan. Banan. Är det ett trollbord det här? Vad står det om det? Ett konstverk. Konstverket går under namnet Assimilerad. Är ett möblemang av betong dukat för fika mitt i skogen. Skapades 2006-2007. Jag tror inte man kan dra ut stolen och sätta sig och fika det. Men här ska vi åka vidare. Yep. Pust och stön, det är varmt idag. Jag ligger här vid en soffa. Jag tänkte gå ut och vila lite på. Men först ska vi ta på en cache här. Den här cachen får avsluta rundan till Stallerholmen. Mycket vacker plats faktiskt. Har ni inte varit här utanför Stallerholmen, utanför Strängnäs, så tycker ni ska ta er hit. Det var ett mycket trevligt event skapat av Kopster. Jag hoppas att det kommer återigen nästa år. Tusen tack för att ni tittade och gilla gärna videon, kommentera och prenumerera. Jag ska logga den här nu så ska vi åka hemåt. Hej då!